Ja, det går. Oh my god. Tjenare och välkomna tillbaka till Lego Star Wars The Complete Saga. Wow. Det var några dagar sedan jag spelade in det här och i förra episoden, och nu menar jag min videos episod, så klarar vi ut episod 4 i spelet. Jag märker det att jag, när jag sitter och redigerar de här videorna, så märker jag att jag liksom säger ofta episod till båda sakerna, och då låter det väldigt, det blir väldigt rörigt. När jag säger episoder i den här serien borde jag mena alltså banorna, inte videorna. Så i förra videon, ska jag säga, så klarar vi ut episod 4. Och vad hände då sist? Jo, vi sprängde dödsstjärnan. Vi flög de här, vad heter det, X-vingarna över dödsstjärnan och sköt in ett skott där i mitten av den, så den bara kaputt. Sen, vad har vi mer gjort? Vi har, prinsessan blev, alltså Leia blev tillfångatagen. När rebellerna flyger iväg där i rymden, så vi räddade henne. Vad har vi mer gjort? Vi har Luke blev Jedi, eller Padawan i alla fall. Och ja, men jag har åkt lite skepp med Han Solo. Ja, ni vet vad som hände i fyran. Jag ville bara att vi skulle gå igenom lite vad som hänt. Men det som senast hände då var ju att vi sprängde dödsstjärnan. Så nu går vi till femman, The Empire Strikes Back. Och det här sägs vara typ den bästa Star Wars-filmen någonsin. Jag håller nog med, jag tycker om den här mest, eller fyran, tror jag. Och förresten, om det är så att min green screen inte funkar nu, så är det för att jag har en lampa i mitt rum har gett sig. Så det får inte lika bra ljus idag kanske. Jag satt upp en annan lampa där bort till vänster dock, eller höger blir kanske fler. Som, ja, det borde funka. Men om min green screen inte är igång, så är det därför. Och jag höll på att spela in, jag hade grön t-shirt på mig. Sen så kollade jag in i kameran bara, just det, jag har grön t-shirt på mig. Jag får inte ha grön t-shirt på mig. Då hade hela min kropp försvunnit, så det har varit flygande huvud. Jag tror att jag tänkte på det. Men okej, nu har vi snackat massa. Så, Hoth Battle. Jag tror vi kommer få köra skepp idag igen. Okej, episode 5, The Empire Strikes Back. Chapter 1, Hoth Battle. Okej. It is a dark time for the Rebellion. Although the Death Star has been destroyed, Imperial troops have driven the Rebel forces from their hidden base and pursued them across the galaxy. Evading the dreaded Imperial Starfleet, a group of freedom fighters led by Luke Skywalker has established a new secret base on the remote ice world of Hoth. The evil Lord Darth Vader, obsessed with finding young Skywalker, has dispatched thousands of remote probes into the far reaches of space. Så, lagga lite. Check det här. De skickar ner en massa probes, just det. De här sakerna ni såg nu. Som det är så här, små drönare skulle man kunna säga, som söker planet efter planet. Ah, de söker efter han. Luke Skywalker, ja just det. Ah, just det här också. Åh, det kommer bli så mycket nostalgi. Han blir, ja. Det kommer en så här, vad kallas de där? Det är någon slags snömonster såklart, men I'm gonna disarm you. Ja, de hittar honom. Vad kallas de där snömonsterna? Det är ju inte Bigfoot, för det är ju en brun stor bjässe i skogen, men inte. Ja. Ah, ja. Yeti, så heter det. Det var en yeti. Det är typ som någon slags ismonster. Det ser ut som en stor björn. Åh, fett nice mustasch. Så nu, ja, de upptäcker då, jag vet inte. Ja, just det, de upptäcker att de kommer då. Åh, nice. Vad heter de? Ja, Darth Vaders. Nu känner jag mig dum. Vad kallas de? Oj, vad lagar. Nu. Okej, så vi får köra skepp igen.
Woo! Okej, okay, shit. Nu trycker jag... Nej! Han satt fast mig. Eller gjorde jag det? Ja, ah, just det. Jag kan inte ta tag i saker. Okej. Okay. Så vi ska skjuta ner de här kanske först. Nej, vad svårt att träffa. Jag är så himla snabb. Så. Okej. Okay. Här är vi fler. Ah! Det var inte lätt att styra det här alltså. Nej, vi skiter i dem. Vi drar vidare här. Okej. Okay. Så vi har någon slags... Det är säkert någon slags... just det här minns jag. Kan man förstöra de här med den? Ja, det kan man. Okej. Okay. Oh shit, vi är helt jagade här. Jag trycker på fel knapp. Jag tänker... Det var så länge sedan jag körde den nu, så det känns som att jag... glömt bort kontrollerna nästan. Men det är... X för att skjuta. Inte de andra... Inte den andra D-paden. Jag blandar ihop det med Binding of Isaac-kontrollerna. Sorry för det. Vi ska väl bort... Ja, man kan förstöra dem med vanliga... Den, okej. Okay. Så man kan förstöra de här sakerna. Som är typ glittriga, men inte de väggarna. Okej. Okay. Ah, ja. Vi drar bort här. Oh shit, jag kommer dö. Jag kommer dö. Ja, vi kanske ska förstöra... Just det. Vi tar en sån här. Nej. Så tror jag vi ska förstöra den här borta. Nej, vad 17. Nu tappar jag den. Ah! Eller vart skulle man? Där borta kanske man ska. I have no clue. Eller, just det. Här är en pil. Okej, det ska in här. Just det, så var det. Ah, det var länge sedan jag spelade här. Okej. Okay. Skjuter ner lite saker. Jag kommer dö snart igen. Där. Hjärtan behöver vi. Där är ett till hjärta. Och här är ett till hjärta. Så, snart fullt HP igen. Kan vi trycka på... Ah, vi kan inte ta honom. Okej. Okay. Men i vilket fall. Vi ska ta såna här. Kan vi... Jag vill bara se vad som händer om man kommer... Nej, okej. Okay, det där är stängt. För det är någon annan sån där. Men vi tar här borta så. Sorry för att vi inte har gjort någonting än så länge. Jag bara explorar mappen lite. Och nu när vi har tagit bort alla saker som är i vägen så är det lättare att få med oss den här. Nej, sluta. Okej, okay, jag måste skjuta ner dem helt enkelt. För de är i vägen annars. Så det är det. Det ska vara svårt att få fram den här helt enkelt. Eller, svårt och svårt. Nej. Så. Okej. Ah. Okej. Fel knapp igen. Så jag måste skaffa en ny dator. Det här laggar. För mig i alla fall. Det ligger kanske på 30 fps men det laggar lite. Okej. Här. Eller ska vi göra en sån här grej? Ja, det går! Oh my god. Eller? Är det... Ja, det gick! Man måste ju se på filmerna för att... Om man inte är väldigt smart så måste man nästan se filmerna för att veta hur man ska göra alltså. För att döda dem där. Okej. Okay. För jag hade aldrig tänkt på det där om jag inte hade sett hur de gjorde filmerna. Det där är liksom en stor scen för femmans. Liksom. Så. Ska vi se. Woho. Skulle den hit? Tror jag inte. Kan vi snurra runt han också? Jaha, det var så de kanske tänkte att man skulle döda dem förut. Okej. Okay. 1 av 10. Det kanske var så de ville att man skulle göra där borta också. Jag vet inte, för det var svårt att träffa dem nu. Okej, okay. Så. Och samma sak. Här då. Nej, det fejlade. Man ska inte dra ut den. Jo, okej, okay, man ska dra ut dem. Men det kan vara... Det här kanske inte är en checkpoint. Det kanske bara att... Om man gör så på så många så... om man gör så på 5 stycken till så får kanske det låser upp någonting annat. Här har vi fler, okej. Okay. 7 av 10.
Så 8 av 10. Nu kommer flera sån här, okej. Ni... Nej, det var bara en sån. Det var bara en sån. Men var ska bomberna då? Eller ja, det kanske är på dem när de ligger ner. Ska vi se. Nu då, nu då, nu. Ja! We did it! Nästan. Att jag inte fattade det där från början. Okej. Okay. Nu märker allting mer känns. Så. Nej, jag missade den. För han, den här idioten är i vägen. Låt mig skjuta honom. Så. Den här var roligare bana för skepp än den här andra. Förra. I slutet av fyran. För att man får göra mycket mer saker med skeppen. Som att dra sån här. Och sen så. För man, det enda man kunde göra i förra banan var liksom skicka på sån här torpeder. Okej, okay, så nu är han död. Nu frågar man vad vi ska göra nu. Just det. Vi tar en sån här. Jag tror inte ens jag behövde döda han andra kanske. Det kanske bara vara att skicka på den här direkt. Ja, okej. Okay. Okej, okay, så här har vi massa sån här. Bad boys. Jag antar att vi ska hämta en sån där bombboll. Skicka på den här väggen här. Oj shit, jag sköt mig själv. Nej. Ah, ja. Oh, jag fick en till. Hej. Så nu åker vi bort hit. Tar den här. Och så drar vi den hela vägen bort till andra väggen. Känns som att jag pratar väldigt högt för att det är hög musik. Fast jag har ändå sänkt musiken fett mycket. Lite kul. Dog jag? Jag dog. Jaha, jag stod i smällen, ja, såklart. Oj. Vad jobbig. Okej, jag måste vända mig runt så. Nu, kanske. Nu. Sådär, okej. Okay. Nu kommer den riktiga fighten va? Eller okej, okay, det kommer sådana där istället. Okej, okay, man ska döda dem. Så, what now? Oj. Aha, det är bara skjuta dem. Åh, en till. Nice. Här är fler. Boom. En till. Vars kan den vara? Den är här någonstans. Ja, vi cirklerar runt i en cirkel helt enkelt. Okej, okay, han är död. Nu kommer de här. Är de här större än de andra som redan funnits? Nej, vi ska bara skjuta ihjäl dem också. Så, en död. One down. Där har vi. Och så där. Det går ju skitbra. När man träffar i alla fall. Ja, power up. Nu skjuter vi ner. Nu måste vi använda våran kraft här. Så. Och sen. Det är skitmånga kvar fortfarande. Nice. Där fick jag en till. Jag borde kollat i alla såna här. Tagit bort alla såna här små högar med skit. Och kollat efter minikits, som det heter, va? Tror jag. Okej, två till. Där. Och vart är den sista?
Där. Boom, klart. Eller, vad nu då? Aha. Är det nu den sista så här kända scenen kommer när man ska ner den här, tror jag? Eller vad är det nu som gäller? Det är två sådana, okej. Okay. Ja, han... Va? Han gömmer sig där. Vart är den andra då? Där! Okej. Okay. Let's go! Oj! Nej, jag kommer där! Jag kommer där! Nej! Aja. Vi får döda de här runt om. För de är riktigt störande och i vägen. Så... Sådär. Och... De här två också. Jag kan inte vända runt riktigt. Okej, nu då. Ett. Två varv. Jag kommer dö igen. Nej! Okej, så jag måste skjuta de andra medan jag snurrar, tror jag. Annars är det omöjligt. Jag kan ju fortfarande skjuta medan jag kör. Det tänkte jag inte på. Så... Nu då. Okej, en nere. Och sen måste vi såklart lägga en sån här på den också. Nej! Oj. Nej. Hallå, varför kommer ingen till? Varför kommer ingen mer? Nu kommer en till, men då kommer han att resa sig upp. Skynda. Nej! Nej! Okej, vi måste clear lite här. Det är för mycket saker som händer. Det gäller att vi tar den här direkt. Så rakt på. Så ja, en död. En till bara. Okej, tricket är att vi måste cleara bort runt om. För det är för mycket saker runt om som man blir diserad av. Eller som skadar den. Och då dör man. Och det är inte bra. Så. Okej. Fortfarande för mycket skit runt om. Men det kommer ju vara mer och mer. Okej, nu. Nu. Yes. Skynda. Åh, boom. Yes. Okej, Nu kommer det en till wave med såna där. Och såna, eller vadå? Oj. Okej. Okay. Och en stor också. Såklart. Så vi tar spara den största till sist, tycker jag. För då borde det inte komma några fler andra. Och då är det lätt. Nu har vi en sån kvar. Var tar vi den då? Nej, den är okej. Okay, den är död. Okej. Okay. Så tar vi den här. Snurrar vi runt. Ett varv. Oj. Hur många varv är det? Typ fem. Fyra. Okej, okay, nu. Nej! Dick. What now? Det är den här scenen. Nostalgi. Han kraschar. Hans kompisar bakom typ dog, tror jag. Japp, där är han död i alla fall. Och så lägger ni in en bo- okej, det var så det gick till, ja. Mm. Det var allt. Wow, redan. Free play unlocked. Och så fick vi Snowspeeder. Heter den Snowspeeder? Ja. Okej. True Jedi.
Nej. Jag tog inte upp några pengar alls. Det var typ att jag fattade inte i början hur jag skulle göra. Men det var ganska lätt. Sen. Minikit. Ah, just en sån mini stormtrooper. Eller vad kallas de där? Är det Walker någonting? AT kanske. Någonting. 1160. Det är en bit alltså, det är en bit hit. Okej, okay. Nej, inte continue story. Nej, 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 nej. Sådär ja, men det. Det blir allt för den här videon. Woo. Så hoppas ni gillade den. Lämna gärna en like och en kommentar för mer Star Wars. Han blev arg på mig. Så men då. Ja, lämna en like och en kommentar. Ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.